Lukas kapitel 22, vers 7-13. Så kom det osyrade brödets dag då påsklammen skulle slaktas. Och Jesus sände iväg Petrus och Johannes och sa: Gå och gör i ordning påskmåltiden åt oss. De frågade var de skulle göra det. Han svarade: När ni kommer in i staden möter ni en man som bär en vattenkruka. Följ efter honom till det hus han går in i och säg till den som äger huset: Mästaren frågar var salen är där han kan äta påskmåltiden med sina lärjungar. Då visade han er till ett stort rum i övervåningen som står färdigt. Där ska ni göra i ordning måltiden. De gick och fann att allt var som han hade sagt och ordnade för påskmåltiden. Den judiska påsken firades till minne av uttåget ur slaveriet i Egypten. Påskalammet påminner om hur Gud lät dödsängeln gå förbi de judiska hemmen när blodet från ett lamm var målat på dörrposten. Berätten anspelar på detta när Jesus ger sitt liv som ett lamm och de troende befrias från syndens slaveri. På flera sätt understryks att Jesus medvetet går in i vad han vet ska hända och att han inte är ett passivt offer för olyckliga omständigheter. Se Jesus instruera lärjungarna att förbereda hans sista måltid. Evangelisterna använder inte bara historiska referenser för att förklara vad Jesus gör. Det Jesus gör denna påsk ställer hela den judiska historien i ett nytt ljus, där allt pekar fram mot Jesus och hans offer. Inget är en slump eller beror på människors nycker. Till och med lokalen för påskfesten är bokad. Jesus, tack att du också låtit min historia länkas ihop med vad du gjorde denna påsk. Att du sett vad som krävs för att jag skulle bli räddad och inte lät dig hindras. Låt hela ditt folk svetsas samman vid ditt kors. Amen.